Jag heter Louise Ahlström och jag sitter som utbildningsbevakare i Växjö. Är du en driven och engagerad person som hade velat få ett kontaktnätverk genom hela universitetet så borde du söka min post. En stor del av mitt arbete går ut på att granska och påverka universitetet i många olika frågor men med stort fokus på utbildning. Låter det intressant och du vill höra mer så kan du kontakta mig.